God morgon. Det regnar. Hur fan kommer du tillbaks då? Styr du tillbaks han eller? Nu. Okej, snabbt. Ja, men spring. Han klarar. Nej. Jag fick inte med när du ramlade. Fick ni med när han ramlade? Jag fick inte det. Det blir inget filma flygande. Här har vi Borgholm. Ja, där har vi tittat. Ja. Okej. Nu är jag med. Hallå? Hallå? Ja, ja, ja. Nu är jag med igen. Och här är jag igen. Bakom mig så har vi Borgholm slott. Där bor ingen just nu. Ja, och jag. Vi lämnar. Vi lämnar. Är jag med? Ja, jag är med. Ja, här går jag. Här ser ni. Här ser jag. Här ser jag. Och här har vi turister. Och här har vi jag. Nu tvingar vi Svenne att betala för parkeringen. Missade halva solnedgången, men det får väl vara så. Thank you.
Yeah.